Hej och välkomna till den här videon. Det här är ett nytt våtmarksprojekt som jag precis börjar på annan ort. Det här är uppe i Hälleskogsbrännan i Västmanland, området som brann 2014. Och stor del av det har ju blivit naturreservat. Nu är det, jag tror att det totalt är en yta på 6-7 tusen hektar som är naturreservat nu. Och det här är, projektet går ut på att lägga igen gamla handgrävda och maskingrävda diken. Så stor del av det här projektet kommer innebära att gå på stockmattor ute på en mosse. Och det här, till en början så är det ju fast mark här där jag går ut och bara stökar mig fram liksom för att försöka komma ut. Och i princip alla träd på det här området har ju blivit drabbade utav branden. Så det är mycket döda träd och de har ju nu stått i ungefär 10 år. Så de är ganska angripna nere vid stubben liksom. Så många faller väldigt lätt och just därför så petar jag också ner många som är nära maskinen liksom. För när jag kommer ut här nu kommer jag precis fram till något som kallas för ett laggdike. Och det är det diket som går liksom runt mossen. Så efter det här lilla diket som jag är vid nu så blir det torvmassor som jag går på. Och de rör sig med maskinen, så när jag går nära, när jag går på något träds rötter och så här, då gungar hela trädet. Och då är det risk att de går av och faller över maskinen, så man får ta undan lite mer än vad som kanske tycks vara nödvändigt. Och det där stackars trädet har jag fortfarande lite ångest för det var ju i princip den enda friska tallen, men jag såg inte det när jag tittade rätt in i solen där, att den faktiskt levde. Så tyvärr så åkte den tallen ner. Här till en början så går jag utan att gå på stockmattor, för det tar ju sån tid och jag bedömer att det ändå håller. Så jag jobbar mig framåt. Det här är också första gången som jag arbetar på sådana här marker med maskin. Så jag kollar lite djup och så vart jag går, så jag har lite koll på förutsättningarna. Försöker också röja lite väg, för vi kommer behöva åka med 4-hjuling eller 6-hjuling här, så försöker hålla undan lite träd så att det går att komma fram. Och nu börjar stockmattorna skära ner. Så nu, jag var också tvungen att svänga där lite grann, så då hade jag sönder det här översta lagret utav rötter och vegetation. Och snart här så kommer jag också faktiskt att bestämma mig för att gå på stockmattorna då. Och då när jag står och arbetar med dem och lägger dem framför maskinen, så står jag och gungar lite grann. Tyngdpunkten förflyttas ju fram och tillbaka lite. Och ena sidan på maskinen sjunker då igenom vegetationen, så då man känner hur det bara liksom försvinner. Det bär ingenting längre. Men jag har ju stockmattorna med mig, så det går ju att ganska smidigt ändå att rädda upp situationen. Jag följer en lite utstakad led här där de bedömde att det var vettigt att gå in. Och jag är på väg fram här nu till ett dike då, som är handgrävt på 20-talet, ungefär 1925 tror jag det. Jobbet påbörjades här med att bedöma
om det var värt att göra något åt. Stora områden här. Det finns, jag har fått ta del av lite texter som finns kring hur arbetet gick och bedömningarna som gjordes då på 20-talet utav, jag vet inte vad han hade för position egentligen, men det var ju någon typ skogvaktare som hade ansvar för ett 50-tal kolmilor här uppe och även fick stort ansvar i det här dikningsprojektet som för sig gick då, eller skulle påbörjas. Så det var ju ett väldigt sankt område det här. På vår och höst så kan man läsa att det stod ju liksom vatten. Det var svårt att bedöma om det var skogskärnor eller om det var mossmarker liksom. Så det var väldigt mycket mer vatten. Och deras oro var att mossen, där kunde man se att jag sjönk ner. Men eftersom jag är så nära stockmattorna så kunde jag ju snabbt dra mig upp. Så nu står jag lite stabilare igen. Ja, deras oro var att mossen växer och sväljer mer och mer skog liksom. För den byggs ju på år för år, någon centimeter. Så det bedömdes att dikning var nödvändigt. Idag har vi ju ett annat tänk då, att återställa våtmarker istället. Få det ogjort som man gjorde där hela vägen fram till 70-talet, tror jag att man kunde få bidrag för att dika ur. Och som ni märker så den här videon är lite annorlunda jämfört med mina andra videos. Jag tänkte att jag skulle göra lite sån här, lägga på lite prat om tankar och så som jag pratar lite om vad som händer. Dels jag sitter nu och tittar på videon, så jag följer med och kommenterar lite grann och pratar lite runt omkring. Så att ta stockmattorna på det här viset funkar ju mycket bättre än vad jag först trodde. Eller ja, innan jag hade testat det liksom. Men min vän där som var med om den hemska olyckan, det var ju så här som han förflyttade stockmattorna också. Men på något vis så lyckades han tappa den så att den flög in eller ena sidan får in i hytten då. Och jag hade svårt att få till det scenariot i mitt huvud, så jag tog för givet att han höll den på ett annorlunda sätt. Men så var inte fallet. Och det enda som gör att det här egentligen funkar är att i momentet där man lyfter upp stockmattan så kan jag trycka ner baksidan på skopan då i mossen för att få till rätt liksom vinkel och få tyngdpunkten med mig i skopan. På planmark då går det inte att ta dem så här. Man ser, det är liksom precis att jag får tyngdpunkten inne i skopan. Så det är klart att hade skopan varit 5 cm djupare eller liksom skärstålet 5 cm längre så hade det varit betydligt lättare. Det här är inte heller några jättestora stockmattor. De är 1 meter breda, 4,5 meter långa och 20 cm tjocka. Här har jag kommit fram till det här diket och följt det en bit längre upp och ska försöka få till någon sorts överfart där både jag och sexhjulingen kan komma över. För där det finns vegetation så håller det skapligt. Det är inga problem att åka fyrhjuling eller sexhjuling då här ute. Jag behöver inte gå på stockmattor. Men jag bestämde mig för att samla på mig lite
av de döda träden som jag ändå petar omkull. Och lägga dem i diket så att jag bara kan gå över. Jag tror att det är nu också som jag puttar till de här träden framför. Och ja, precis. Se här när toppen kommer ner. Small till rejält i stockmattan. De stod väldigt tätt. Så den ena toppen var ju på hitsidan om det andra trädet, om man säger. Så när jag tryckte till det trädet, då gick ju toppen av och flög ner precis bredvid maskinen då. Så det var lite obehagligt. Men det gick ju bra, men ändå så får se till att det inte händer igen. Så efter den här incidenten då, så är det 2 träd, då trycker jag båda samtidigt, alltid. Om de står tätt. För att försöka undvika att de sitter ihop uppe. Det är svårt att se, man ser ju inte det här, men jag har ju det jag ser, jag ser ju lite högre upp än vad kameran fångar in, men det är ju begränsad av taket på hytten där, och så jag ser ju inte trädens toppar när jag står liksom bredvid dem, utan jag ser ju halvvägs upp ungefär på trädet. Det är verkligen en imponerande, och man blir liksom ödmjuk inför hur mycket man kunde göra utan maskiner förr i tiden. Det här diket och många diken som är gjorda här, de har en bredd uppe på runt 7 meter, de största. Och så är de ett par meter djupa. Så det är mycket massor som har förflyttats. Jag tänker att jag läser lite ur det här dokumentet som jag har fått ta del av. Där han beskriver hur det var innan projektet började, när männen samlades då. Och det här, de lyckades få tag i ett arbetslag bestående av 6 stycken män då, som hade precis blivit klar med något rallarprojekt uppe i Norrland. Så de hade kommit till Sala och sökte jobb då. Och de var ju, de var väldigt kunniga inom det här, så att de fick uppdrag att påbörja den jobbigaste biten då, genom att ta bort alla vattenmassor som dränkte det här området. Var ju instängda utav en bergsknall. Eller egentligen 2. Totalt var det ungefär 150 kubik berg som behövde tas bort för att göra kanalen. Och när de först kom hit då, så finns det lite nedskrivet om det. Och nu läser jag ifrån det här dokumentet. Efter några dagar kom en lastbil med massa grejer. Stenkran, kättingar, stenborrar, släggor, spett, spadar, skifflar och slungor. Kläder och stövlar, sängdynor och filtar, nödiga kokkärl, mat i paket och mat i lådor. Tunga lådor, varav en hanterades mycket försiktigt med varning att den innehöll dynamit. Men jag hörde hur det klunkade i den och förstod väl vad den innehöll. Ty dynamit klunkar ju icke. Snart var det full fart i bergströskeln där väg för vattnet skulle begynna. På långt avstånd hördes borrsläggornas takt, sprängskottens salvor och stenkranens kugghjul och kättingar rasslade. Det var fart och kläm i arbetet, duktiga karar. I borralaget ingick 3 man. En vände borret medan de 2 andra växelvis slog rundslag på borrnacken. Roligt var att lyssna till borrningsarbetets sång, ackompanjerat av släggornas taktfasta slag. Här hände inga missar, nej, här var det hej och hå. Effektivt och drivande. De övriga 3 mannarna sysslade med stenkran, spett och spadar. Ja, man förstår ju att det tog sin tid det där. Att borra allting för hand.
Här nu så har jag kommit fram till där den första pluggen ska göras. Och det här blir en liten test, för här sätter vi som en palissad utav råspont. Det ja, för att göra pluggen extra tät. Och det har inte gjorts förut. Varken jag eller han från Naturvårdsverket som är med mig har ju någon erfarenhet av det här sedan tidigare. Så det är en litet test. Se hur det funkar. Och det här är ju något som man får gå tillbaka och bedöma om några år huruvida det ger önskvärt resultat. Olika palissader har ju gjorts och även de har varit med och gjort en del olika här. Dels med vanligt plank, alltså tryckt ner spontat virke en i taget liksom. Spontade typ golvplank. Men det här blir ju en lite mer effektiv lösning där man kan ta stora redan ihopsatta sjok och trycka ner. Och just den här pluggen det här är den första, och den här gick ju väldigt smidigt. Här kom vi inte ner på några grenar eller någonting som var i vägen, utan här var det bara att trycka ner dem. Det gick jättesmidigt till rätt nivå. Och nivån bedömer ju min kollega där nu då, att här ska nivån liksom vara, om man säger. Det är tillräckligt långt ner, för annars hade man ju kunnat trycka ner dem hur långt som helst. Men det är en bra läge där. Så det här gick klart över min förväntan. De är snedkapade i botten så att de hela tiden suger in mot tidigare brädor. Så det håller ihop det riktigt bra. Sen är det svårt när man trycker så här på nästa plugg, så får jag lite problem. Jag har solen i ögonen och det är svårt att se hur man alltså att man trycker ifrån eller drar sig emot. Det är jättesvårt att se den vinkeln, eller det kan man ju inte, utan det får ju den som står bredvid göra. Och här förstärker vi lite med ytterligare bara lite rundtimmer. Sådana pluggar har också gjorts då, bara med rundtimmer, tagit det som finns på plats och tryckt ner. Jag vet inte riktigt vad bedömningen är, att det inte varför vi inte gjorde så här. Men det här är i alla fall ett test, så får man utvärdera det sen om några år. Bakom den här palissaden också, jag filmade nog inte riktigt det, men vi lägger en lärkplanka, en 45-175 ungefär, som ligger och ska försöka hålla palissaden från att väcka sig. Så den sitter fast ner i torven den också. Och bara min erfarenhet av det här nu då. Nu har jag gjort klart det här projektet när jag sitter och pratar, så här hade jag ju inte någon tidigare erfarenhet av just sånt här. Jag har ju jobbat mycket med plastspont och sånt, men inte i sånt här material och inte det här heller. Men, direktiven var att man skulle, precis som vi har gjort här nu då, sätta ner sponten först och sen återfylla med torv runt för att göra det tätt. Men jag funderar på om det inte, i alla fall för mig, så hade det varit lättare att göra pluggen först. Alltså med torv. Gräva bort ner till bra massor och sen fylla på och göra en plugg och sen trycka ner råsponten i det. För nu, jag har svårt att liksom trycka till massorna här utan att palissadväggen rör sig. Så jag vågar inte trycka så hårt och stryka till massorna så bra. Hade jag gjort det här jobbet först liksom, då hade jag kunnat verkligen trycka till det och få det bra. Och sen bara trycka ner sponten i det. Det hade också gjort på de ställena sen som vi stöter på grenar och stockar nere. Då hade jag fått mycket bättre guidning liksom, så att de inte böjer sig direkt. Så jag skulle vilja testa den varianten också, om det blir något mer sånt här, att man
provar att göra pluggen först i rena torrmassor och sen kör spontan. För nu har jag ju material här liksom, men så fort jag försöker trycka till det, då bara buktar sig ju väggen. Och även när jag bara lägger dit det, så ser man hur det rör sig. Försöker också att inte doppa själva rotortilten ner i vatten. För det finns ju mycket elektronik och så där. Skulle det hända så är det nog rätt så lugnt. Men försöker undvika det i alla fall. Och här var det väldigt mycket vatten ståendes. Och innan det här så gjorde det var egentligen min vän där som var ute och visade på hur han brukar göra pluggar. Så vi har gjort en till vänster i bild härifrån sett då. Långt ner så finns det en plugg som är gjord. Den varit lite låg bara. Men den har dämt upp mycket vatten nu också. Därför är det väl lite extra högt vattenstånd här nu redan. Ja, men det där gick, vi har varit väldigt nöjda med resultatet, att det gick så bra att få ner allt det där. Eller att få ner råsponten, att det bara var att trycka till det liksom. Och de har haft problem med att vissa sådana här pluggar har liksom spolats bort vid skyfall och sådär. Så nu gör vi riktigt breda pluggar med mycket material som ska hålla emot. Tanken är ju att vattnet ska välja en annan väg, liksom, en mer naturlig väg, som om diket inte hade funnits. Så att det rinner ut på sidan och finner någon väg i. Är det som är tanken. Sen kommer det såklart antagligen leta sig tillbaka ner i diket igen. Men därför gör man ju då flera pluggar nedström. Så man gör inte bara en, utan det här... Det blir flera. De hamnar väl med allt mellan 50 till 100 meters mellanrum. Så får du liksom ett nytt område där det svämmar över. Och får hitta nya vägar. Och här är fortfarande, det här tror jag här är andra dagen, alltså dag 2 på det här projektet med maskinen då. Och här är jag fortfarande så här att jag mår lite lätt illa, för att det gungar väldigt mycket. I alla fall om man jämför med att vara på fast mark liksom. Men det är ungefär som sitta i en hjulgrävare. Så det tog lite tid att komma in i det. Man kan se här att jag liksom inte riktigt vågar trycka till det ordentligt. Vilket också resulterade i sen att den här pluggen har flytt ut lite väl mycket mot vad jag hade velat. Man lär sig. Jag tar och läser lite mer här ifrån dokumentet kring en individ som var med i laget. Sprängarbasen var även lagets borrvässare. En man som till fullo kunde sina saker, men för övrigt var mycket tystlåten. Dock kunde man se humorn lysa fram både ovan och nedom den bindel som alltid, både dag och natt, dolde näsan. Bindeln var placerad tvärs över näsan och knuten i baknacken. På grund härav fick han av sina kamrater heta Näslösen. Jag trodde han varit utsatt för olycksfall i arbetet och frågade honom därom. Men svaret blev endast en huvudruskning som satte rallarhatten i svaj. På tu man hand med en av hans kamrater fick jag senare följande svar på samma fråga. Ja, egentligen talar vi inte om bagateller, men
Då vi arbetar hårt och oftast i isolerade ödemarker har vi våra egna lagar. Tål aldrig översitteri, ej heller onödigt svammel av någon kamrat. Dömer och verkställer bestraffning snabbt. Bevis härför ser vi på ifrågavarande bindel. Ett onödigt krakel hade en gång uppstått och dom följde. Några stadiga kamrater grep delinkventen, släpade fram honom till lagets slipsten och slipade sakta och pinsamt bort 1/3 av hans näsa, medan beredvilliga kamrater vevade slipstenen. Beredvilliga kamrater. Jag håller faktiskt inte historien för otrolig, ty det var hårdförda män som kunde arbeta omänskligt, men anlände någon kagge brännvin firades en hel dag och då släcktes törst och verkställdes domar. Oj, jag har ju tagit mig till nästa plugg som vi ska göra här, och det här ska också vara en sån här spontad plugg. Så jag har lite brädor där, lite råspont som är ihopskruvade och limmade lite bättre än vad det är från början. Och solen har ju kikat fram, så det är fantastiska landskap här ute. Är vädret bra så är det riktigt härligt. Här kan man ju se det här spikraka diket som är handgravt i, ja, jag vet inte om det är på 20-talet eller 30-talet. Men de har ju grävt över, just här på den här mossen och intilliggande så är det över 5 mil grävda diken så här. Och det var ju för att försöka öka produktiviteten i skogen. Det här är ju angränsande till Bergslagen i alla fall, och det var ju väldigt hög åtgång på träkol för allt. Fast det var ju för sig kanske innan egentligen. Det var väl redan från 1600-1700-talet. Men det skulle öka avkastningen på skogen i alla fall att göra så här. Och det har väl inte riktigt haft önskad resultat. Det här är ju en sån här högmosse, så den är högre på mitten. Och så sluttar den utåt liksom. Så det blir lite som en tvättsvamp. Så det är svårt att dika ut. Det är ju bara torv liksom. Eller ja, jag petade ner en pinne där borta. Det har varit väl ungefär 4,5 meter ner till någonting fast. Och det är väl rimligt. Ja, men de här skivorna nu, de trycker vi ner tills man tills jag inte vågar trycka dem något mer. När det börjar gå tungt, då är de ju liksom nere i botten. Och syftet med de här spontade pluggarna nu är ju att förhindra små läckage som sen vidgas och blir större. Så de här pluggarna, vi kan titta på kartan. De är ju det är de första pluggarna liksom på det här området. Så de är väl lite mer viktiga liksom. Att det blir tätt. Ska se. För den har vi gjort där uppe. Det här är ju ett avrinningsområde. Det här är ju också åtgärdat här uppe om man säger. Så det kommer ju inte jättemycket ner nu. Men sätter vi spontade pluggar här. Och sen ska jag ta mig runt. Alltså det här är ju... Att ta sig från den pluggen till nästa plugg här. Det tog ju... men över en timme bara att gå med stockmattorna. Så det här kommer ta tid, bara transporter. De vita områdena. Vi har ju ett precis på andra sidan här egentligen. Men där är det ju ännu mer vattensjukt. Så det blir ännu mer svampigt. Och det kan man ju nästan ana här borta. Där det inte finns något träd kvar. Att här är det nog väldigt
mjukt. Så ja. Det blir spännande. Här kan man ju se massvis av djurspår, lite spillning och här är det, när man kliver så kommer det upp vatten direkt. Och här är det vatten stående till och med. Nej, men de här dikerna, de har väl haft, i bästa fall så är det lite torrare de första kanske 5 metrarna här. Det ser ju så ut här. Här har det faktiskt vuxit lite träd ändå. Så jag tror att man får försöka hålla sig ganska nära här. Det är riktigt lätt där. Ja. Det blir spännande. Ja, där någonstans. Ja. Ner längre. Vi kan lyfta upp den och flytta in den en 3 decimeter på sidan. Jag var där. Det kan vara fast. Vad är det så? Det är vinkeln då. Ja, precis. Någorlunda. Men då är det på samma sätt som förut. Jag har ju en... ja.
första kanske vi kan försöka. Här hade vi inte lika tur med när vi tryckte ner dem. Här fanns det gamla grenar och stockar och sånt i vägen på någon meters djup. Men de flesta fick vi ner rätt så skapligt. Och ifrån den här vinkeln kan man också se. Jag har ju när jag sitter i maskinen, och just här så har jag solen i ögonen, men jag har ju ingen koll på hur lodrätt det är ifrån 90 grader ifrån mig liksom. Så ifrån den här vinkeln. Utan det får man ha någon med sig som kan avgöra. Och så kan man se på vissa ställen här där jag trycker med skopan att dels om jag måste liksom försöka följa med hela tiden. För att annars så trycker jag, om jag bara sänker bommen liksom, då trycker jag ju iväg skopan från maskinen samtidigt och det blir inget bra. Så jag måste hela tiden försöka följa med skopan och stickan mot mig. Alltså det är lite svårt faktiskt, man får ta det lite försiktigt. Så ser ni också ibland att jag trycker ner någon decimeter och sen lyfter skopan och tar nytt tag. Och det är också bara för ifall jag håller på att trycka det någonstans så att det liksom fjädrar tillbaka, så tar jag nytt tag så jag hela tiden försöker få det rätt ner. Men den här var inte riktigt lika smidig som den andra. Och ja, men det gick ju bra ändå. Det tog lite längre tid, var inte riktigt lika smidig bara. Och den där historien där om lösnäsen, den är ju ruggig. Frågan är om det är sant då, men det finns det väl ingen nu som kan svara på. Men om skogvaktaren där som vars memoarer är jag har kikat på, så om han tyckte att det inte var otroligt, så då är det nog så. Att arbeta så här ute på en mosse i skog och natur, jag tycker det är riktigt härligt. Liksom varenda morgon när man går till maskinen så håller man lite koll på omgivningen, försöker se om det är några djur och så. Man ser mycket spår, mycket spillning, både från ifrån allt. Det finns ju varg, finns älg, rådjur och allt småvilt liksom. Mycket fåglar. Någonting som jag kan läsa också i de här memoarerna är ju att det var mycket vadafåglar och sånt i de här trakterna på de här markerna förr då det var översvämmat vår och höst. Och det är väl inga vadafåglar här nu så vitt jag kan se. Mycket andra orrar och sånt finns ju, men ja. Det finns ju en del motstånd mot att lägga igen diken så här. Och jag förstår det också. Att det som kanske framförallt om det är någon släkting som har varit med och gjort det på och liksom sett det som en grej som det här gör jag för mina barns skull eller mina ättlingars skull, så att de får en bra skog som växer och sådär. Och lägger ner många tusen timmar på handgräva eller med maskin för den delen då gräva ett dike med goda avsikter liksom. Och precis som det jobbet som de har gjort då, så gör ju vi det här nu med goda avsikter att det ska bli bättre. Återställa lite våtmarker. Så får vi väl se hur det ser ut om 50 år. Om de tycker att det här var onödigt eller om det var bra. Jag har inte helt påläst kring det här, men jag vet att det finns ju båda sidor som på det mesta. Ja, nu har jag precis gjort den här pluggen. Och
det här är ju torv. Och så är det en palissad av spont. Och här där jag tog mitt material. Nu sipprar det ju ut vatten härifrån diket. Men jag tycker att det är intressant. Vi stötte ju på en bit ner så var det svårt att få ner brädorna. Och där, nu ska vi se om man ser exakt vart. Men det kommer ner på stockar och mycket grejer i det här skiktet här nere. Så 1,5 meter ner kanske. Och det stämmer överens med de där som fjongade iväg för oss och vi hade svårt att få ner. Så det är intressant. Men ovanför det då så är det ju bara sån här torv. Som inte är fuktig heller direkt. Eller ja, det sipprar ju lite ur. Men den är betydligt torrare än det som finns under det här lagret i alla fall. Ja, nej, men det är häftigt. Att arbeta på mosse så här är nytt för mig. Så det är kul att se hur det ser ut. Vad som händer. Så nu är tanken att försöka liksom dra ner så att det inte blir en fångstgrop det här. Utan man drar ner alla kanter så här. Så kommer det ner någon djur så kan de ta sig upp igen. Tanken. Och det här får ju vara ungefär så här. Jag kanske slänger på någon skopa till här. Och på sina håll så bär det att gå på. Men på andra ställen så är det inte alls gångbart. Och så är det rejält påfyllt bakom också. För om det nu kommer någon riktig skjuts med vatten, någon skyfall eller sådär, då ska det inte bara försvinna allting. Och sen kommer det att sjunka ihop också. Här är ju målet att vara kanske 1,5 meter över befintlig mark. För det kommer att sjunka ihop. Man ser mina spår här när jag gick över att det kommer flyta ut. Och sen är det som sagt det riktigt tuffa området här borta sen att ta sig över. Så det blir intressant. Men nu får ni åka med i... Eller ja, vi får se hur det blir. Får åka med i maskin tror jag. Yes. Nu är jag ju framme. Se om det här går. Jag har ju satt den här pluggen. Den vart nog lite längre ner egentligen. Men nu är vi ju mitt på det här vita området. Och här är det ju så att det står vatten. Och han åkte ju med 6-hjuling här
Men den har ju, den väger inte 16,5 ton som grävmaskin gör. Och här är det ju, ja, nej det är ju fuktigt. Så det här blir lite intressant att se. Så länge man inte står och gräver här så tror jag att det går rätt så bra. För det är just om man står och vickar och grejer liksom, då nöter man av alla rötter på den här vegetationen som ändå finns här. Och då finns det ju inte mycket som bär sen. Eller ingenting. Så jag vet inte om ni ska få stå ute någonstans på något bra ställe.
det var ju inga problem att ta sig över det här. Det var ju lite gungigare än annars, lite mjukare. Men jag var ju noggrann och la ihop stockmattorna så jag hela tiden gick på 5 stycken, eller 4 då. Men annars på många sträckor så går jag ju på 3 egentligen och har 2 att flytta runt liksom. Nu kommer vi fram till nästa plugg här då. Och börjar med, precis som vanligt, att skrapa ner till vattenfasta massor. För att få det så vattentätt jag kan. Och leta fram lite rena torrmassor, gärna så torrt det går. Försöker också hålla mig till att göra de här lånegroparna, eller vad man ska kalla det för, i liksom diket eller nära intill. Så blir det inte så gropar på helt oväntade platser liksom, utan det håller sig ändå ganska naturligt i dikeskanten. Men medan vi tittar på det här och vidare så tänkte jag att jag skulle fortsätta läsa lite ifrån det här dokumentet. Bergströskeln i vår dikning åkte upp med dunder och brak, under sång och kraftord. Diket kröp fram genom terrängen och vatten forsade. Då det gällde torvjord och lera var takten följande. Den första torvan var på landning, medan den andra var i luften och den tredje redan på spaden. Trots markskiktets sjunkning blev det en väldig kanal vart efter huvudavloppet framskred. Snart kunde vi plocka in flera lag på andra stora utlopp som strålade ut mot de skogsbäckar som skvalade fram från de omgivande skogsmarkerna. Småningom var arbetsstyrkan uppe i ett 25-tal man, uppdelade i 4 lag. Många av dem arbetade i 3 års tid på detta företag. Flera lag byggde torvkåtor på holmar och uddar intill sina arbetsplatser. Där bodde de, åt och sov vid behov. Ja, så man förstår ju att det här var ett rejält projekt. Här i dokumentet också så framgår det att det är, jag tror jag nämnde tidigare att det är drygt 5 mil, men här står det att det är 47 kilometer kanaler då på Hjortronmossen och intilliggande Orrängarna som blir handgrävda. Och den stora huvudkanalen då, den har ju en bredd på 7-8 meter och ett djup på ett par meter. Så man förstår att det tog tid, men många timmar som är nedlagda här. Om man tänker 3 år, 25 man. Det blir ett gäng arbetstimmar i alla fall, för jag antar att de jobbade minst 50 timmars veckor. Ja, jag fortsätter ju här. Det är ju mycket förflyttning på stockmattor. Och jag har ju klippt bort det absolut mesta utav det, för det är otroligt mycket samma sak. Det kändes ju lite smådrygt emellanåt när man hade gjort en plugg och sen skulle man ta sig några 100 meter och visste att man har någon timme att göra bara med att vända runt på stockmattorna. Men jag har lyssnat på mycket ljudböcker och sånt där. Så det rullar ju på ändå. Här blir det samma procedur med att ta bort massor, lägga dem på sidan och göra en bred och rejäl plugg. Man börjar ju lära känna materialet nu lite bättre. Jag går ju längs dikena fram och tillbaka varje dag när jag går till och från maskin. Det här är väl inne på dag 3 eller 4. Så jag har ju sett hur de har rört sig och vidtar åtgärder därefter. Liksom gör dem mer rejäla och
något som jag har spenderat de senaste ungefär 20 åren på, ja kanske till och med drygt det egentligen, men det är att göra liksom plana avdragningar med skopskäret och trycka till och göra liksom så plant som möjligt. Men här där jag ser hur jag har gjort pluggarna, att jag har strykt av de plana, så får de ju en svacka på mitten. Och det vill jag inte. Och det var faktiskt väldigt svårt att med flit göra som en bula liksom på mitten när man står så här från sidan och drar av. Så det var inte helt lätt att få till det. Det har man liksom verkligen övat för att få till så att det blir plant. Så det kom inte riktigt naturligt får man säga. Men man blir ju bättre på det och allt man övar på såklart. Så man kan se sen, jag kommer ju vid slutet här så kommer jag gå runt och kika på pluggarna hur de ser ut 1-2 veckor efter färdigställande liksom. Se hur vattennivån ligger och hur pluggarna har rört sig. Så kan man tydligt se hur det har utvecklats. Och det är ju bra det i alla fall att övning ger färdighet. Sen är det alltid bra att ta sig ur maskinen och kika på hur det faktiskt ser ut. Det är väldigt lätt att nivåerna blir lite annorlunda när man sitter i maskinen. För man sitter liksom lite högre upp. Och svårt att se båda sidor och så på diket ifall man ligger rätt i nivå. Så att gå ur och ta sig en liten kik är fördelaktigt. Det är också bra att ta sig ur och räta ut kroppen och röra på sig någon gång i timmen sådär. Så. Ja, sammanlagt på det här projektet så blev det ett antal kilometer på stockmattor. Och det har väl aldrig gått dåligt egentligen, men man fick in lite bättre teknik på det också till slut tycker jag. Sen är det ju alltid kul att kolla lite hur djupt det faktiskt är. Och det fanns ju en del ställen jag var på då träden som fanns, de räckte liksom inte till. Så då var det väl, det var ju inga jättestora träd här, men i alla fall 8-9 meter kunde man trycka ner dem liksom bara jämnt struket med mossen. De nådde aldrig något fast. Under all torv så ofta kommer jag ner på ett lager med blålera eller grålera. Men det här ska väl ha varit en gammal sjöbotten någon gång på tiden. Där kan man se att jag stöter på gamla stockar och sånt där jag tar massorna här. Det är lite intressant. Jag vet inte 17, jag fick som en bild av att, för det är på ungefär samma djup överallt som man stöter på en del. Så jag vet inte om det har hänt något, att skogen har lagt sig ganska samtidigt liksom, att det har varit torrare under några perioder och det har kommit lite träd som har lagt sig. För sen under de träden sen, då är det ju bara torv igen, och då är det mer sån här svart torv som den de har haft som bränsle. Ja, och så. Den här brun-orangea torven är det väl inte så högt energiinnehåll i egentligen.
men det är mycket försiktigt klappande. Man kan ju inte alls lägga på någon mycket vikt, för då sjunker man ju liksom igenom. Det blir bara en grop efter skopan. Det är här vi kommer in. Eller som jag går in. Den är gjord. Där är första plank. Spontpluggen, andra spontpluggen. De är gjorda. Det här är den lilla. Sen kommer en till som är utritad som en spontplugg. Men där kör vi bara torv. Sen ska vi sätta en till spontplugg där. Och här är det ju utritat att vattenflödet är neråt. Så att det skulle gå som att det här vattenflödet delar upp sig. Tar en väg var och sen runt. Ja, det här är ju gamla befintliga. Nu kanske det är handgrävt det också, men en befintlig dike liksom. Som det dränerar ut till. Men det är liksom ett virrvarr av vägar här. Och så som det ser ut nu så har jag ju mer vatten på den här sidan om första pluggen än på den sidan. Och nu har det regnat här kanske 10 millimeter igår. Så det är ett avrinningsområde här som verkar rinna den vägen liksom. Så ja. Men det blir pluggat i alla fall, hur som. Det blir nog bra. Men det är lite annorlunda att arbeta med det här materialet. För det är liksom, nu har jag ju en väldigt förhöjd plugg här. Säkert en halv meter med ren torv i mitten. Och de sjunker ut ganska mycket. Så nu har jag ju försökt tagit höjd. För målet är egentligen att det ska vara jäms med marken, om man säger. Intilliggande. Men eftersom det är så svårt att veta hur mycket det skjuter ut så gör det lite högre. Det är lite kul också här att det blir att jag kommer ner på så mycket stubbar och stockar i där jag tar massor ifrån. Om jag har förstått det rätt så ska en mossa ungefär, en sån här högmossa, att den växer ungefär 1 centimeter per år som mest. Det här är ju nu någon meter ner, så det här borde ju vara då, ja, man borde egentligen vara nere på 1900-talets början när de dikade ur det här för hand. Så det är häftigt. Där var jag inte så påläst som jag är nu om vad det är som är handgrävt och inte. Och det där som jag sa var en befintlig bäck eller dike. Så det har det ju säkert varit, men den är ju också handgrävd, för de har ju sänkt nivån. Ja, jag vet inte hur många meter det blev. Men så den är utsträckt, eller vad man ska säga. Det är ju raka diken nu, och så är de ju handgrävda då, och breddade och fördjupade allting. Men det är som sagt, här hade jag, det var ett virrvarr utav alla diken här inne, tyckte jag. Förstod inte riktigt hur det rann ifrån. Och sådär. Det här diket nu som jag går längs, det är bra precis 600 meter långt.
också se hur jag använder skopan som en ungefär måttstock. Den är ju 1,50-1,60 bred. Någonstans där. Jag tror den är 1,50 invändigt, så 1,60 ytterkant. Liksom. Någonstans runt 4,5 meter djupt. Det är också intressant att det faktiskt på filmen man ser hur mycket, man kan ju se skillnaden där på schaktbladet, hur det står och guppar liksom. Ja, då har jag lyckats gå från den här pluggen genom skogen fram. Ja, jag är någonstans här, eller kanske till och med precis i kanten på det här vita området. Och det vita området är ju då mer sankt än i övrigt. Och här ser man ju hur, jag vet inte om jag har någonting att köra ner här riktigt nu, men det är ju vatten som står här. Och här där det inte växer någonting, där bär det ju inte att gå heller. Så det är ju, här är nu lite is på, men bara... Ja, det blir lite spännande. Här framme sen så är ju stora diket som går, ja, det här diket som går mitt igenom här. Och här ska jag göra 3 pluggar. Och eftersom det är så otroligt bökigt att gå på stockmattor så vill jag göra det så lite som möjligt. Så jag får gå upp här. Sen måste jag dock gå tillbaka för att ta hela den här sträckan. Sen måste jag gå dit, så får jag gå tillbaka. Så det blir, men det är ganska bra för det här diket är väldigt brett. Så då har jag en möjlighet att gå på den här sidan om jag inte kan vara så nära diket och göra alla pluggar så långt jag når. Så får jag gå från andra hållet och fixa dem ifall jag inte når hela vägen över. Det blir egentligen ingen extra grej eftersom jag måste gå fram och tillbaka. Det är bara att jag går på andra sidan då. Men det är inte, här är det banne inte säkert att jag tar mig fram. Jag är ju som sagt inte supervan med att stå på mattor så här. Men så vitt jag förstår, eller har märkt också, så är det ju, om man bara passerar över ett område så är det en sak, då kan det hålla. Men om man också ska stå och jobba, stå och gunga, då liksom arbetar man sig sakta ner. Eller ganska fort kanske till och med. Så vi får se lite hur det ter sig. Men mycket vatten är det. Och jag tror ju att, som jag märkte på andra sidan där jag gick över ett sånt här vitt område, så är det ju närmast dikerna så är det antagligen lite fastare mark. Så jag satsar på att försöka ta mig fram till diket här och sen gå på liksom lilla vallen som är kvar. Det som inte har, här kanske inte har brunnit upp allting heller. Men ja, vi får se om det bär ordentligt. Jag ber verkligen om ursäkt. Jag hade ingen aning om att jag pekar med långfingret sådär. Det ser inte så trevligt ut, men jag menar verkligen inget illa. Tanken slog mig inte alls att jag pekar så. Jag har inte reflekterat över det förrän nu när jag såg videon att jag använde långfingret och pekar med. Så förlåt. Det här diket kommer jag också behöva ta mig över sen. Och ja, jag har, som jag sa, så här hade jag inte mycket erfarenhet. En knapp vecka eller en veckas stockmattegång. Och bara den här mossen. Så jag visste inte riktigt vart det inte höll och så. Men än så länge så går det fint.
Här är jag också lite mer kaxig och lägger stockmattorna lite bredare isär för att komma lite längre för varje stockmatta. Jag tänker att jag läser ett stycke till ur den här texten. Och det här är då en skogvaktare som har skrivit det. Förstår jag nu. Han som har skrivit den här texten. Och det står så här. Med nöje tänker jag dock tillbaka på alla dessa minnen som skänkte mig så många roliga stunder. Tokroliga händelser i tusental. Men tyvärr, inte så många är lämpliga för pränt. Men som roliga händelser i arbetet är lika njutsamma som en god krydda är i maten, vill jag gärna härmed taga några från det område min berättelse omspänner. Följande händelse försatte alla, utom den drabbade, av det sexmannalag jag just kommit fram till i sån våldsam skrattsituation att de rullade som käglor för klotet. Detta hände i början av höstens fågeljakt. Jag hade min bössa på axeln och just detta föranledde en av dikarna i laget att utbrista. Nu ska skogvaktaren skjuta på uppkast. Mannen i fråga heter Arthur och bor i Allsköns ro i Västeråstrakten. Ja, Arthur stod snart med en träknuta i beredskap och uppmanade mig att passa den i luften. Jag vägrade emellertid med motivering att det var slöseri med ammunition. Under min vägran hade Arthur fått fram sin välfyllda snusdosa. Stod just och kramade till ordentligt mellan 2 fingrar och tummen en rejäl läppa snus och placerade den vant och elegant på plats. Nu var ögonblicket kommet för mig att sådär lite tveksamt säga: Ja, Arthur, släng upp snusdosan då så ska jag försöka pröva den. Arthur genmälde: Ja, för fan. Den här snusdosan har det skjutits minst 50 skott på. Och titta här, det finns icke något enda märke eller hagel på den. Men, tillade han, jag kan bli utan snus för dagen om locket flyger upp så den ramlar i backen. Det hör till att han var en stor förbrukare av denna vara. Under tiden hade hela laget slutit upp kring oss. Fortsättningen var det tydligen alla mycket intresserade av. Och vid Arthurs farhåg att locket kunde springa upp vore det genast till hands med en snörstump som de knöt till om lock och dosa. Ögonblicket var inne då jag för skams skull icke längre kunde backa ur situationen. Följd av 7 par ögon gick dosan med kraft mot höjden. Just i själva vändpunkten gick skottet. Ögonblicket efter hördes Arthurs vrål. Jävlar anamma snuset! En brun ros avtecknade sig ett ögonblick mot den blåa himlen. Blänkande små bitar, ingen större än en 2-öring, virvlade tillbaka mot marken. Arthurs hela attityd och komiska ansiktsuttryck vore obeskrivbara. Det var en sorts blandning av snusförlust, en gnutta ilska, överrumpling och häpenhet som beledsagade hans kära snusdosas sista färd. Kamraterna tjöt av skratt och deras hejdlösa vrål ekade långt och länge ut över orrängarna. Det var den trevliga historien, eller trevlig men roliga historien i alla fall, om Arthur. Och tillbaka till filmen nu då, så har jag ju gjort ytterligare en plugg. Och jag kommer avsluta den här videon här snart och dela upp det här projektet på just projektet Hjortronmossen då på
på 3 videos tänker jag att det blir. 3 filmer. Och tänkte pröva den här upplägget nu. Lite som den här var. Klipper bort mycket av de enformiga bitarna och ja, sparar där det faktiskt händer något. När det sker lite små olyckor. Eller olyckor är det synd att säga. Men när det blir lite tokigt och intressanta händelser. Så jag hoppas att ni har haft det lika trevligt som jag har och kika på det här igen. Tack för att ni tittar.